Yes, vi hade 14 flygplan, nu är vi nere på 11. Vi möter plan. Och vi har inte lagt till någonting till våran fina tally. Jag tänkte lägga till en halvbomb för en pinkande ryss, men... Jag börjar. Ja, situationen. Fientlig framryckning mot Uleåborg stoppades och huvudstyrkan har blivit inringad. Men fientliga reserver skapar hård press i Ingermanland. Den svenska offensiven har stoppat på grund av att fienden helt enkelt har lyckats få fram utrustning och material och folk och sånt. Hårda strider kring Slite där en amfibiestyrka landsattes förra veckan. Vi har väl om inte gjort deras möjligheter att fylla på och förstärka där, utan det är väl bara i stort sett mop-up som gäller. En landstigningsflotta som skulle understödja och så att säga utöka invasionen av Gotland, den sänktes med hjälp av ett massivt anfall med robot 04. Svenska och danska trupper har landstigit på Bornholm. Norska och danska förband är på väg in i våra stridsområden. Och NATO tänker ge sig in i striden på vår sida, fast inte förrän nästa vecka. I vårt operationsområde så har Gori fortfarande tagits då som förra veckan, men de har inte kommit så mycket längre. Men det finns där nere. Men det var? Det finns där nere. Okej. Okay. Specialförband har anfallit Kobeleti-basen. Basen samt Bloodhound-batteriet utslaget och hårda strider pågår just nu. Då ser ni hur det ser ut taktiskt. Vi har, våra förband har proppat igen dalen här så att sovjeterna inte kommer framåt. Vi har även byggt upp så att vi har ett klar skydd mot söder. Men här har det alltså, via ubåt förmodligen, landstigit en massa trupp. Som har då börjat förstöra infrastruktur och spränga försvarsanläggningar och ställa till ett helvete. Antagligen i förberedelse för den invasionsflottan som är på väg från väst. Som vi har skuggas av en ubåt, HMS Sjöhunden. Och bakgrunden till uppdraget är då att de har inlett en landstigningsoperation mot Kutaisi-området. Och just nu så pågår det hårda strider om flygbasen i Kutaisi. Som tur var så hade en dansk infanteribataljon precis landsats eller flyttat dit då med flyg och fanns i området och kunde stoppa erövrandet av flygplatsen. Hade fienden lyckats tagit flygplatsen hade ju de haft ett brohuvud för flyg, för landsättning med strategiskt flyg då, men det har de inte. Från väster är en landstigningsflotta på väg och den kommer anlända ungefär vid 6-tiden imorgon på morgonen för att kunna då landsätta trupper för att kunna strida hela dagen. Vi tror att det är ungefär 3 bataljoner marininfanteri på de här fartygen med då stridsfordon och supportfordon. Fartygen är eskorterade av fregatter typ Krivak, eller Krivak 2 till och med. En egen ubåt, Sjöhunden, är på plats för att, och de kommer ta hand om eskortfartygen åt oss. Men vi vet inte när och hur det blir, utan det där sköter ubåten själv. Så att vi kan inte räkna med att de är borta vid första anfallsvågen. Tyvärr har vi brist på robot 04 eftersom våra kollegor i västra rikshalvan spenderade en hel radda sådana på tidigare i veckan.
Så att därför har vi flyttat tillbaks robotar från öst till väst. Och därför står vi nu utan robotar i princip. Så vi har tillräckligt för en insats. Uppdraget är då att slå ut landstigningsfartygen. Och vi startar med 3 grupper och anfaller från 3 olika håll. Och sen landar vi allihopa på Gdauta från beväpning. Och då är det väl upp till varje gruppa att bestämma vilken typ av vapen man vill anfalla med. Det finns ju bomber, attackraketer, Robot 05 till exempel. Klockan är 21.00 när vi startar. Och vädret är halvklart och lite blåsigt. Och så här ser det ut. Så att Enfield 1 startar Gdauta. Flyger ner. Och flyger sydvästlig riktning. Mot förmodade målpunkten. Och från öst så kommer Enfield 2 starta på Sanaki. Och också går då via brytpunkt 2 in mot målområdet. Och från Kutaisi startar Enfield 3. När Enfield 2 och 3 får jag tänka på att eftersom de grupperna befinner sig söder om fartygskakan med eskort och ska norrut, att inte flyga rakt över målområdet och bli en måltavla för fregatterna. Där man får nog kanske ta en liten omväg runt. Och eftersom det här med närvaro var lite krångligt den här veckan så har jag inte satt ut några namn. Men jag har listat preliminärt då. Enfield 1 är Circuit och Sugar. Enfield 2 är Double Tap och Biscuit. Och Enfield 3 är Airfix, Glue och Shooter. Har jag missat någon? Och vi har K-tid 21.30. Vilket betyder att vi kommer ha upp till mellan 10 och 15 minuter på marken innan vi startar. Och forceringsfart är Mach 08. Var det 0,85 eller 0,80 i, vad heter det, forceringshastighet? Varför backar du? Biscuit, du är på fel radio och pratar.
har 4 och 20 där. Nej, där. Citeras. Då är klockorna synkroniserade inför stöten. Nej, var du klar? In i minsta detalj. Du vet om att det här innebär att det är dags för en jävla smäll, va? En jävla smäll? Showtime. Högersväng här in mot brytpunkt 1. Har du besökt mig?
sidoinriktning nu. Fällning alldeles strax. Mattias. Jag fäller några sekunder efter dig. Jag går på kurs 30 grader norr. Jag ser dig. Max läkt ungefär. Det är max läkt.
sista dimma. ÖB:s klubba skulle snysa om de såg oss nu. Ha! Typiskt ÖB:s yxa att anfalla fartyg med attackraket. Så kan man inte göra. Det är då mot 04 mot anfallskakan och resten får färd med 17 dag. Gnällkärringar. Du skickar 2 går mot Whitford 2 igen. Det är ju lätt att säga så när man har lagt beslag på alla robot 4 som hela riket har. Jävla egoister. Alla Enfield, så vitt vi kan se från radarn så verkar som att eskortfartygen är ute ur bilden. Det innebär att med tanke på flygtid och fan och hans moster, det är bättre att ni siktar ordentligt, så ta om ett anfall om du känner att det inte är 100% säkert på träffan. Kanske bäst att vi startar lite bränder så att de efterföljande ser vad fan de ska gå på. Men de där fartygen är från den här höjden jäkligt lika de där vågorna. Jag står vid flaggorna där igen sen. Traffic shooter off the active. Shooter laddar och tankar. Copy. Ja, vi kör väl det här anfallet och sen så kör vi väl tackvisan. Låter bra. Jag är borta någon minut. Tillbaka snart.
Evil Death går in på tillslandning för att bli där. Evil Death, 1-2 går efter Evil Death 1. Refueling complete. Det var en traffic infield 1 signal. Vi väntar väl på att de här tårfinkarna kommer ner. Kvitteras. Sugar, bekräfta din beväpning. Du har inte laddat någonting vad jag kan se. En Enfield 1, kan ni ta första taxiavfarten eller? Ja. Då kan vi börja taxa kjortor. Kvitteras. Ska vi gå upp en gång till? Jag vet att det finns två skötare kvar, men ändå. Jag och Airfix tänker gå upp i alla fall. Om ni skyndar er så händer ni. Det vore skiv väldigt kul. Det verkar som att jag kommer kunna ha anfallit fartyg med robot, attackraket och bomber i ett och samma uppdrag. Det är alltid något. Man måste ju testa. Vad körde du, också bomber eller? Herman. Never say die, Iron Eagle. Du kan sätta igång. Jag tror inte mitt nervsystem kan bli mer uppfuckat än så här idag i alla fall. Så.
Ja, mitt verkar hålla ut rätt bra. Du har ställen ute. Anfall. Japp, gör som. Jag kollar vart du anfaller och följer dig in. Jag har tappat dem från radarn. Jag kanske släppte bomberna på lite väl låg höjd där. Kraschade det för dig, Double Tap? Spelet alltså. Fixade rätt. Det gick inte att träffa två bomber eller två fartyg med en salva bomber, men de bomber som träffade satte det där fartyget helt i brand i alla fall, så jag är nöjd. Kör du gå tillbaka till Godara. Airfix 30 i backen. Jag tror inte han finns på frekvensen. Eller jag kanske. Jag har inte den lika till.